Välkomna till Se människan-scenen, Svenska kyrkans scen här på Bokmässan. Nu får vi lyssna till ett samtal mellan författaren Kristina Olsson och Marika Palmdahl som är präst i Göteborg. Tack så hemskt mycket Kristina för din bok. En bok som fick mina tårar att rinna ner för kinderna på slutet, fast jag tänkte att de inte skulle göra det, för jag tänkte ju att det där med döden är jag ju ändå ganska van vid, så att jag blir nog inte så jätterörd. Men den har ju inte ett helt hemskt slut ändå, den här boken. Kan du berätta för oss lite om vad som händer Roberta och Charlotte som boken handlar om? Det kan jag gärna börja med att säga tack för att komma hit. Jättetrevligt. Vi ska ju aldrig avslöja slutet på boken, det får vi inte göra. Men Roberta och Charlotte är bästa kompisar. Och det har de varit, ja, men med barns liksom perspektiv, för evigt. De har alltid varit varandras bästisar. Och Charlotte har alltid varit sjuk och Roberta har varit frisk. Roberta ser ju sin kompis växa upp med det här trasiga hjärtat som hon har. Och det har aldrig slagit någon av dem att hjärtat faktiskt skulle kunna behöva bytas ut. Men en dag så står de där. Hjärtat fungerar inte. Jag tror som vuxen läsare förstår man att det här har föräldrar och läkare förstått det på väg. Men för barnens del finns ju inte det här. Och då uppstår ju ett väldigt jobbigt dilemma att hantera, för det finns inga överblivna hjärtan. Roberta förstår ju det. Så hon måste vänja sig vid tanken. Var hittar man de här? Det köper man inte på Konsum. Det går inte att hitta de överblivna. Så hon kommer ju fram till att alltså jakten måste, från början fokuserar hon mycket på att läsa tidningar om olyckor och folk som har gått bort. Och sen förstår hon att det räcker inte med ett hjärta, utan det ska matcha just Charlotte. Och så rullar den här snöbollen och blir ganska stor med, ja, men de stora frågorna om döden och varför är livet ändligt och varför styr vi inte heller när det tar slut. Men så har hon ju sin magiska jordglob då till hjälp, som hon har hittat. Genom en ritual så kan man få en lista på 5 länder eller platser där man kan hämta vatten eller jord, ska hon göra. Och om man lyckas med det här så får man önska sig någonting. Och då är problemet att de bor i Kristianstad och är 12 år. Och då kan man inte åka till Japan och hämta vatten som jordgloben tycker de ska göra. Så att det är liksom en äventyrsberättelse också. Lite för att balansera de här stora existentiella frågorna som annars skulle liksom dra ner hela boken. Och jag tänker att den här boken, visst, storyn finns med jordgloben och jakten på ett hjärta. Men boken handlar ju till stora delar om vänskap, ja, och om rädsla. Och de här båda flickorna liksom bär ju både den här vänskapen och rädslan tillsammans, som om det nästan är varandras par. Som ja, om att vänskapen på sätt och vis fördriver rädslan, men också blir det ju så att man blir rädd eftersom man känner en sån stark vänskap som man inte vill förlora. Ja, de är ju viktiga för varandra, de här tjejerna. Och jag tror för Roberta blir det också en insikt om att kan det hända Charlotte så kan det hända vem som helst. De har inte tänkt, och det tror jag många vuxna tänker, man har en tendens att bli väldigt överraskad när en yngre person går bort eller blir allvarligt sjuk. För det strider mot någon slags grundlig förväntan vi har på livet. Och det lär vi oss från barn. En gammal människa i en barnbok är alltid väldigt gammal. Mm. Och har levt ofta ett väldigt rikt liv och sitter och är klok i en gungstol. Och det är liksom arketypen för den som är gammal och möjligen kan få gå bort. Så det ställer ju allting på ända, och just vänskapen blir ju det som de håller ihop, och det blir nästan som ett litet, de går ju ut i strid mot det här. Och jag tror att det är därför de kanske också är trygga individer, men det gör ju samtidigt att stora världen står på spel. Mm, verkligen, att förlora varandra just. Ja. Och döden handlar ju väldigt mycket, det är ju förlust det handlar om, och ja, det är rädslan för förlust. Vad har du för förhållning? Vad du för förhållande till döden, kanske vi ska börja med? Ja, som skriver en sån här bok, om döden och barn. Alltså det började faktiskt med att jag skrev, det här var från början en liten novell som jag skrev för ett annat förlag. Och jag ville då göra någonting annat. Jag är hjärtbarn själv. Jag har aldrig varit så dålig så jag behövt ett nytt hjärta, men jag var
hjärtopererad flera gånger som barn. Och jag tänkte mycket på döden som barn. Jag har också märkt att som vuxen, jag har aldrig tänkt det här, så jag vet inte vad det innebär att födas frisk, för det är orden för jag. Så jag har lite krassa förväntningar, tror jag, på livet. Men i likhet med de flesta andra jag känner så är döden problematisk. Och framförallt hur man dör tycker jag är väldigt jobbigt att fundera på. Så jag har ju bott i länder där det finns krig. Och då finns det vissa scenarier som finns där. I Sverige pratar vi mycket om sjukdomar, om det ska vara död eller möjligen trafikolyckor. Jag ska inte säga att jag funderar mycket på döden, men jag tycker den är värd att uppmärksamma medan vi fortfarande lever. Vilket är ditt förhållningssätt till döden då? Hur kan du leva med döden då i din närhet och har gjort det genom hela ditt liv? Jag har nog varit förskonad i stor utsträckning för de här tidiga dödsfallen. Så jag är fortfarande, jag är inte helt övertygad om den här gungstolsmänniskan jag pratar om som blir 90 år i fridfullhet. Men jag går inte runt och är rädd för döden, det är jag inte. Och jag är inte heller, jag vaknar liksom inte rädd på natten och är rädd för döden. Men vi pratar om döden i familjen, mina föräldrar börjar åldras, barnbarnen kan vara väldigt krassa. Min pappa har en historia som han berättat att yngsta barnbarnet som är 7 räknar ut hur gammal hon skulle vara när hon slutar skolan. Och då skulle hon ju vara 19. Och sa hon, haha, morfar, du är död. För då skulle morfar vara 93 nämligen. Och han blev så här, nej. Så då fick han en målbild att det här ska han ju liksom ro i land. Då ska han vara med när hon tar studenten. Eller 91 kommer han vara. Och liksom, jag kände när hon sa så där, eller när jag hörde att hon hade sagt det, det ganska befriande med någon som bara helt utan nyans och värdering av det hon säger och konstaterar att det kanske är så faktiskt. Alltså, de här flickorna i den här boken har ju flera förhållningssätt till döden. Ja. Men ett som är så fantastiskt beskrivet tycker jag, det är när en av flickorna som går i skola då, hon får skriva en lista om rädslor. Just det. Ja. Vad hon är rädd för. Och överst på hennes lista så kommer ju döden. Och Charlotte då, som ligger på sjukhus eller hemma. Mm. Hon kan inte vara med i skolan. Men hon bestämmer sig för att också skriva en lista. Så hon vill ju vara som de andra barnen, sina kompisar. Just det. Och hon är inte allra mest rädd för döden. Utan att Nej. För de andra ska bli ledsna om eller när hon dör. Men ja. Sen är hon också rädd för döden. Sen är hon också, ja, hon ser ju på sina föräldrar att de far väldigt illa av det här. Och det är sånt som man kan se som vuxen. Bara, om jag blir sjuk, jag kan nästan se panik hos föräldrarna. Att det står något väldigt, väldigt allvarligt på spel om ens avkomma inte mår bra. Och det märker ju även unga barn och det gör även Charlotte. Och sen skriver de en lista, de två tillsammans, dödenlistan. Ja. Ja, den är så fantastisk tycker jag. När jag läste den här dödslistan kallas den, så tänkte jag så här, det är helt fantastiskt skrivet. Det måste vara någon som har skrivit den här som har tänkt på döden och vågat tänka tankar hela vägen ut. Varför är döden så hemsk? För att den varar länge. För att man kanske glöms bort efteråt. För att ens föräldrar och en massa andra blir jätteledsna. För att det kan göra ont att dö. För att man inte vet vad som händer efteråt. Och för att döden kan komma precis när som helst. Tror du att det är de här sakerna som de flesta av oss oroar sig över? Jag tror att det är sådana saker man skulle önska man hade kontroll över. Och när man pratar om döden så är det ofta de här sakerna som kommer upp, kanske inte hela listan, men människor med olika sorters, kanske religiös tro, har vissa tankar om vad som händer efter döden. Någon som är mer, jag hade en kompis som var väldigt krass, och hon bara, nej, det händer ingenting. Och det här sa hon på en tjejmiddag och det blev ett väldigt sur vid bordet, för det visade sig att man behövde inte alls vara särskilt religiös för att nästan behöva tänka att det kommer nog något riktigt partyaktigt då. Så att man skulle avväpna det. Jag tror också, nu är jag snart 40. Det var någon middag vi satt, så vi kom in så att vi satt och ältade krämpor. Och det var en annan tjej som inte var med. Hon hade fått veta att hon hade början till cancer i brösten.
Och cancer är ett sånt där troll som väcker väldigt mycket dödsångest, även om man står långt ifrån. Men då var det de här sakerna som ploppar upp. Vad hemskt att bara försvinna, man kanske blev just bortglömd. Vilket vidrigt sätt att dö. Det var just det här, hur dör man? Så att listan tror jag är ett hopkok av vad jag själv tänkt och vad jag liksom uppfattat återkommer i de här diskussionerna. Tror du det är någon skillnad på hur barn och vuxna tänker inför döden och vad de är rädda för inför döden? Som jag minns den är väl lite, för jag vill lite utgå också från hur tänkte jag och vad pratade vi om när vi pratade om döden, om vi någonsin gjorde det. Alltså som barn var det nästan lika obehagligt att åldras som att dö. Jag hade syskon som var mellan 12 och 15 år äldre än mig. Och jag tittade på de här människorna som liksom skaffade egna lägenheter och körde bil och hade jobb. Och jag bara nej. Det är jag skulle ha den här mysiga tillvaron som jag tyckte det var att vara barn och äta, liksom, äta middag med föräldrarna. Och bubblan var ganska tajt ganska länge. Så att om någon pratade om döden, det var så abstrakt. Men någon gång kom det upp att det kunde hända. Och då var det... Alltså jag minns det som att de här var ett lite eviga frågor någonstans faktiskt. Men det är intressant jämförelse du gör. Därför på något sätt handlar det då kanske om att vår rädsla för det vi inte känner till. Alltså ja. Om dina syskon levde ett liv som du överhuvudtaget inte kunde känna till och förstå hur man skulle kunna gå in i. Nej, precis. Att döden kan vara liksom det ytterst för oss nu när vi har provat på att leva. Vad kan det då vara att dö? Vi vet ingenting om det. Nej, vi vet ingenting om det, och vi lever också i en tid och ett samhälle då vi blir duktigare och duktigare på att förstå saker runt oss. Vi kan åka till månen, då har vi kunnat ganska länge. Vi kan bygga helt fantastiska byggnader, vi kan flyga jorden runt, men det här mäktar vi inte med. Och då blir ju döden också, jag tror den är mer skrämmande idag nästan än det kanske var för 150 år sedan, för då hade den en annan närvaro i vårt samhälle. Vi var yngre, vi blev inte så gamla som vi blev idag, i alla fall blev inte så många det. Och förväntningarna på livet var helt annorlunda. Så jag tror där döden får ju en annan värdeladdning ju bättre vi blir på att leva, om jag uttrycker det så. Ja, det är intressant. Jag tänker, skulle man kunna skriva en bok för vuxna med det här direkta språket som du har om döden? Det tror jag. Ja, det kan, då får man nog ha glimten i ögat. Alltså man får vara väldigt tydlig och tonsäker. Jag är inte säker på att jag skulle våga vara lika krass för vuxna. Säger jag nu intuitivt, för det här är en sak jag inte tänkt så mycket på. Men det skulle behövas, kan jag känna. Ja, absolut. och flickornas samtal och dödslista är ju en sak. Men de berättar ju inte för någon vuxen om den listan. Och jag tänker att de flesta vuxna skulle nog känna igen sig precis i deras rädslor. Och ändå är det på något sätt som att det inte är pratbart för flickorna i relation till deras föräldrar. Nej. Men sen träffar ju Roberta en person som hon vågar prata med. Ja, du tänker på prästen på flyget. Ja. Hon träffar en dansk präst på väg till sin kyrka som han jobbar vid just då på Manhattan. Och Roberta har ju, det tror jag väldigt många har, en tanke om att, som du sa själv, jag jobbar nära döden. Och också nära livet, döper barn, viger folk. Men det är ju en tanke de tänkt innan. De har nämnts en sjukhuspräst, men honom får de liksom inte tag på, inget grepp om. Men hon känner där på flyget att han är så trevlig och han är så mysig. Och han kanske sitter på några av de här magiska svaren som hon så gärna vill ha. Mm. För hela listan är ju egentligen en frågelista. Mm. Vad händer? Hur gammal? Hur reagerar föräldrar? Blir man bortglömd? Mm. Och han fick vara lite av en katalysator där. Han fick komma med en del svar som han... Jag tänkte han har tänkt mer på det här än hon, och han är äldre, han har levt länge. Mm. Och hon skriver ju då när hon har pratat med honom, hon har ju egentligen inte fått alla svar, för han har ju inte heller svaren. Nej. Och han är ju rädd precis som hon. Ja. Men bara det där när de pratar om det, och han kanske ändå hjälper henne att se fler saker. Till exempel det här att när man dör, då blir man inte bortglömd. Det är ju en jättelättnad för henne. Nej, men visst är det så.
Man blir ju inte bortglömd med en gång. Nej, man försvinner inte bara. Och de drar ju till med Astrid Lindgren, för de tänker på döda personer som de vet vilka de är fortfarande. Och då lät jag honom vara den som påpekar, men hello, Earth is calling. Det kan inte bara vara de här stora Elvis, Astrid Lindgren, Kennedy som vi kommer ihåg efteråt. Alltså det finns ju alltid, för de vet ju inte vem du är idag, menar han. Så de som vi känner dig idag minns ju garanterat dig. Man glömmer inte bort folk man har älskat. Och hon är ju lite mindre rädd i alla fall, säger hon när hon har pratat med honom. Ja, han hjälper. Jag tror mycket han också, just när han säger att han är rädd, han säger att hennes föräldrar är rädda. Hon bara, nej. För de sitter en bit bak i flyget. Och det är föräldrar som jobbar väldigt mycket. De är inte så närvarande i sina barns liv. Så hon har nog inte tänkt på dem med människor som ett fullt känsloregister. För hon känner inte dem så väl. Kanske man aldrig gör med sina föräldrar i och för sig. Nej, det är nog helt sant i sig. Är det så att om man pratar om döden, försvinner rädslan då, det farliga? Är det som ett trollen som liksom kommer ut i ljuset, att det spricker? Jag kan, en liten del av mig vill tänka att det är så, för så är det ju med alla andra rädslor. Alltså om man när en rädsla och försöker kväva den med att inte prata om den, så växer den ju jättestort ofta. Det är väldigt svårt att undertrycka en konkret rädsla. Så döden tror jag definitivt kunde bli mindre dramatisk än vi har gjort den nu. I alla fall i ögonblicket, som för Roberta. Sen kommer ju rädslan väl tillbaka igen. Liksom. Jo, men precis. Jag kommer ihåg, jag såg en intervju med Christian Gidlund, bloggaren som gick bort i cancer. Och han sa ju att vi har ett akut behov som nation av att prata om döden. För den värdeladdningen som det fick, att han visste som ung människa att tiden var utmätt på ett visst sätt, det liksom skakade marken för massa människor, precis som vi inte riktigt visste att det här kunde ha hänt, eller att det hände hela tiden, och det gör det ju. Och när han sa det så kom jag ihåg och tänkte, japp, det har vi. Du skriver ju mycket deckare också, förstår jag, för vuxna. Det är ju ett lite smygsätt på något sätt att skriva om döden, men man skriver, är det inte att skriva om en annan typ av rädsla? Jo, det är väldigt många, alltså man spelar ju på de rädslorna ganska fult. Och underhållande, det är ett kontrakt med mig, läsaren, att visst är vi överens om att det här är inte på riktigt och vi delar rädsla. Och det här gör vi någonting, det här gör vi underhållning av, vilket ju är jättekonstigt egentligen. Man kan göra underhållning av, ja, men actionfilmer och thriller, så ofta är ju plotten ganska, kan ju vara ganska hemsk. Men allt det där brukar jag säga, det är ju jättefestligt så länge det inte är på riktigt. Men när den dagen det blev på riktigt så blev vi svinrädda. Det är en helt annan slags bok, det är en helt annan slags erfarenhet. Så att vara skrämd är en sak, men att vara rädd, då handlar det mer om verklighet, eller så? Men jag tror att läsa böcker som otäcka, det handlar om att vara rädd med kontroll. Blir det för läskigt så smäller vi ihop boken. Men det är ju oerhört svårt om du befinner dig mitt i ett väpnat rån eller drabbas av en sjukdom eller står mitt i ett krig. Det finns ingen bok i världen du kan smälla ihop och säga, jag vill inte mer. Nu tiden går väldigt fort här och vi har pratat väldigt mycket om döden, precis som vi skulle göra. Men i den här boken så finns det också en obändlig tro och hopp hos de här flickorna. Och en del vuxna som står vid sidan om, de kan ju liksom inte riktigt ta in det här hoppet som finns. Nej. Men så finns det ju några vuxna runt om som inte är riktigt så nära dem, som ändå verkligen tror på att de kommer att fixa det här. Liksom. Och det tycker jag är fantastiskt. Så det är ju, även om det är en svår berättelse, en berättelse också om hopp och om uppståndelse, tänker jag också. Oj, ja, det kanske det är. Uppståndelse som i att... Vi ska inte avslöja vad boken är. Nej, vi ska inte avslöja, nej, bara, för jag tänkte det får inte jag. Men nej, men det är det absolut. Det var inte, jag kallar det här lite min gråtbok, för jag har skrivit så spökhistoria och så för barn. Men någonstans, det här är en bok som blir svår att skriva ett rent happy end i. Men det är en barnbok och då måste det finnas hopp i slutet också. Och det försöker jag leverera där, för att även i de mörkaste stunder så
finns det ljusglimtar som jag tänker, det kan inte vara tabu att ta vara på dem. Det kan inte vara fel att känna glädje även om det inte blir exakt som man hade tänkt sig. Kan man tro på uppståndelse i vår tid? Oj, det var en helt ny fråga. Det kan man säkert. Jag vet inte om jag gör det, men det kan man säkert göra. Tack så mycket, Kristina. Tack snälla.